Skeppoj, alla stekels lovers och hjärtligt välkomna till min och Annas resa på Göta kanal. Och vi befinner oss nu i Sjötorp. Men det är inte här vi kommer att börja resan, utan vi kommer att börja den i Mem som ligger uppe vid Östersjön. Och vi kommer att slussa oss igenom 58 slussar ända tills vi kommer tillbaka hit till Sjötorp om ungefär 10 dagar. Och nu står vi utanför Baltzar, Café Baltzar från Platen. Och här tänker jag att vi ska göra lite goda hamburgare när vi kommer tillbaka för att fira att vi har lyckats ta oss igenom alla slussarna. Eller vad säger du, Anna? Ja, det blir magiskt. Det är klart vi måste fira med det. Och det här fantastiska kaféet, alltså jag bara älskar det. Jag var ju på väg att köpa det förra året. För jag kände bara så här, ett sånt här kafé skulle jag bara älska att driva. Så hemtrevligt. De har liksom ängsblommor på bordet. Jättefina inredningsdetaljer och kläder. Och ja, du vet, man bara, här vill jag stanna. Och sen är det också så här. Hur kommer det att gå att åka igenom hela Göta kanal? Svensk sommar. Alltså det här händer ju inte. Kaffe, smörgås. Vi har aldrig varit ute på så här lång resa. Det är ändå 10 dagar, det är ändå 10 nätter som vi kommer att spendera ombord. Och några dagar kommer vi gå i land också och bo på hotell eller lite enklare härbärgen. Så. Nej, nu är det så här. Stekels lovers, häng med oss på denna resa. Nu så åker vi till Stegeborgs marina. För där ska vi ta emot båten om några timmar. Och det här vrålåket är en Finnmaster T8. Den kommer att sätta sig i vattnet. Och så kommer vi att spendera första natten i Stegeborgs marina. För att sen imorgon bitti så ska vi påbörja slussningen från Mem tillbaka hit till Sjötorp. Så häng med, nu kör vi! Kolla här, jag har fått en nyckel. Bara kör i mig, jag fattar ingenting. Och då har vi inte ens börjat slussa. Jag behöver inte stoppa in nyckeln utan det är nej, sådär. Nej, precis, det är mycket möjligt att du inte behöver det. Ska jag trycka på power bara sen då, start och stopp? Ja, just det. Ja. Mission done. 58 slussar kvar bara. Här har vi gjort. Vi ska göra det enkelt för oss på kanalen. Så vi har köpt sånt här också. Som vi ska göra typ med pizza. Vi har våra pizzapockets med. Knäckebröd, crostini. Alltså vi har så mycket. Alltså jag tänker, hur ska vi få plats med allting? Vad tänker du så här första dagen? Jag tror faktiskt inte du vill veta vad jag tänker just nu. Det är ju så då att vi har ju haft och har alltid haft olika bild på när det gäller packning. Och har alltid olika åsikter. Men så den här gången så kände jag att nej, men vi släpper det, vi gör som vi vill här. Och alltså vi har ju halva bohaget med oss. Och vi har hållit på slitet sedan 4:30 i morse. Nu är klockan 6 kvällen. Och vi har stekhälla ombord, vi har halva köket, vi har kläder för att vi är i Sverige. Det ska vara dåligt väder, det ska vara bra väder. Och det är första dagen och jag känner så här, ving.se, var är du någonstans? Skulle gå till Specsavers eller skulle gå till ving.se. Men jag känner ändå så här att nej, men det kommer bli bra. Jag tror att så fort vi kommer i ordning lite och kommer in i någon form av Göta kanal-rutin så tror jag att vi kommer att... att det här blir riktigt bra. Ja, men det tror jag också. Sen har ju jag lovat dig en liten god middag här på Hamnkrogen också. Det ser jag nästan som en liten muta eller någonting. Eller en belöning. En morsdags. Ja, en försenad morsdagspresent. Ja, för du missar ju morsdags. Ja, det missar jag. Så att nu blir en morsdagsmiddag här. Det är jättefint. Ja. Så att nu blir det klackarna i taket där. Första kvällen. Ja, fantastiskt. Första dagen vi bor i en gästhamn också. Vi har aldrig gjort det någonsin. Nej. Vi har aldrig bott i en gästhamn. Nej. Skeppoj alla stekels loves. God morgon, god morgon. Nu har vi precis vaknat upp vår första
efter vår första natt i en gästhamn. Nu ska vi rulla vidare mot Mem, där vår resa kommer att börja i Göta kanal. Det där är på riktigt. Ser du han? Välknutet slips och allting. Här står jag i fritidskläder bara. Nu gör vi som så. Nu kör vi mot Mem. Där ska vi möta upp en slussvärd. Stefan heter han. Ska vi se. Det ska bli spännande att komma dit. Vi är lite så här tidsbrist. Vi har sovit i 10 timmar. Vi har aldrig sovit så gott någon gång som i denna båt. Längst fram så här lite gott utrymme så där. Och vi sov som, ja jag vet inte, eller hur? Ja, jag klubbade sällan. Ja, det är magiskt. Hur känner du att det gick första slussen här, Stefan? Var det? Ja, jag tyckte det var enligt skolboken. Enligt skolboken? Ja. Härligt. Känner du att det gick så där första? Ja, men det gick något du vill prata ut om? Ja, över förväntan. Men grejen är så här, det är ju bara att ta det lugnt och så finns det ju hjälp att få. Ja. Så att det är liksom... faktiskt. Men det är nästan så saknar båten lite grann att ligga där i den där lilla kabinen och götta sig. Så gott första natten. Men nu är det en ny dag. Nu är du ut på kanalen igen. Och vi ska vidare mot Norsholm och se om vi kan få en liten lunch på Kapten Billes. Det är ju ett omtalat ställe som ligger längs kanalen där. Ja, då lämnar vi vackra Söderköping efter ett fantastiskt första dygn. Det har varit helt upp och ner allting och vi undrar fortfarande vad det är vi har givit oss ut på. Men fantastiskt roligt. Vi sov så gott, vi ätit en så här riktigt lång och god frukost så vi missade nästan, eller nästan, vi har ju missat vår tid idag. Vi är en privat slussvärd. Susanne från Göta kanalbolagen här skulle vi möta upp 9 vid båten. Ja, då stod ju vi i repan och checkade ut så att den tiden den sprack ju direkt. Så nu har vi hastigt och lustigt kommit tillbaka till båten, tagit av kapell och vi har fått i ordning på det mesta. Och en flaska vatten i nypan här nu så att nu är det bara att köra igen. Men så här är det. Nu kommer regnet. Jaha, så är det. Vi har slussat igenom, jag vet inte hur många slussar. Det är, har du koll på det, Susanne? Susanne, alltså Hildeskog från Göta kanalbolagen. Det är hon som har gjort detta möjligt att vi är här. Eller hur? Ja. Härligt. Och vilken resa från Söderköping. Ja. Har vi kört i morse? Ja. Vi har hållit på ett par timmar säkert. Ja. Kämpat och slitit med de här slussarna. Du har hållit i tamparna, Anna. Och nu har vi hamnat här. Ja. På detta fantastiska ställe, Jolla choklad i Vänneberga. Jolla choklad i Vänneberga. Ja. Mm. Är detta sådant man måste in på? Ja, det är ett sånt måste-ställe. Det är så? Mm. Det är det. Man kan komma hit med bil och man kan komma hit med cykel. Och man kan då komma som ni med båt. Ja, det är det lyxigaste. Du kommer med egen båt. Jajamän. Eller hur? Men vad är det som gör att man måste åka i Göta kanal när det regnar mitt i sommaren? Sådär? Vad är det som är så fascinerande med Göta kanal? Ja, men det är upplevelsen. Det är vattnet, det är naturen runt omkring, de vackra husen.
Vi möter andra båtar. Det är liksom helhetsupplevelsen. Och det kan jag säga, när vi kom ut ur en sluss idag så möttes vi av två riktiga stora monsterbåtar. De satt högt uppe på någon sådär pulpet där och verkligen styrde till det. Då kände jag mig ganska liten där. Ja, det är både stora och små båtar. Ja. Mm. Dock kommer vi inte att möta någon av de tre stora passagerarbåtarna. Det gör vi inte. Nej, det gör vi inte. De kommer inte idag, men de har börjat gå. Ja. Juno, Diana och Wilhelm Tam. Mm. Och det ska vi också även senare åka med Wilhelm Tam också. Det blir ju en väldigt speciell upplevelse. Ja, det kommer att bli det. Mm. Ja. Det känns det lite grann nu då, när man har gjort det här och börjar komma in i det. Så tänker man, tänk de där stora, hur de måste ha koll på läget i kanalen. Och de stora båtarna, när de möter varann, men också när de möter dagstursbåtarna, så har de ju direkt kommunikation. Då släpper vi slussvärdar och så pratar de, var möts vi? Ja, men det brukar bli bäst här. Och dagstursbåtarna har ju full koll på varenda centimeter på kanalen. Ja, det är så ja. Mm. Ja. Men den här dagen nu, vi har börjat Söderköping och vi kommer att sluta, vi kommer att lägga till för natten i... I bergslussar. Ja. Mm. Nu har vi slussat. Och nu så är det några broar och sen så är det en sluss när vi kommer på andra sidan sjön Asplången. Och så ska vi till Brottoms sluss, som ett annat sånt här fint ställe att stanna på. Wow, är det kaffe där också? Det kör vi förbi. Det kör vi förbi. Nu får vi dricka ordentligt med kaffe här. Ja. Men här inne då, Jolla i Vänneberga, det är så här riktig klassiker som man stannar till. Jolla, Gebro och Jolla har varit här, jag tror det är tredje året. Och arrenderar då huset och marken runt omkring för att driva sin verksamhet. En av våra många fantastiska entreprenörer som satsar med att ha sin verksamhet bredvid där båtar kommer. Och sen förra året är vi också nationell cykelled, vilket ytterligare ökar antalet kundmöjligheter. Ja, just det. Just det. Så det blir en samverkan där. Vi behöver ha många entreprenörer, men vi behöver också ha mycket kunder. Så att det blir en balans. Mm. Hur många båtar är det som åker genom Göta kanal varje säsong? Knappt 3000. Knappt 3000? Mm. Mm. Också ett antal personer på varje båt. Ja, så är det. Minst två naturligtvis. Ja, minst två. Ja. Mm, det är det. Så det är ju många, många tusen. Det är flera tusen. Ja. Och vi har dryga 3 miljoner landbesökare. Så att det är mycket med det i tanke som vi sedan förra året driver en bokningsplattform. Så att man både som cyklist och som bilburen gäst kan liksom söka boenden, kaféer, massa upplevelser, konserter, ställen att shoppa på inte minst. Där man ju då också får möjligheten med närheten till vattnet och se trafiken. Det var Ebba, det var slussvärden där borta. Jajamän, vi har kommunikation med varandra nu när det är försäsong, så går vi i konvojer. Och idag så råkar vi vara flera stycken slussvärdar ute och då kommunicerar vi med komradion. Mm. Kommunicerar även med de stora båtarna då, via komradion. Ja. Och det kan jag säga, det är väldigt lyxigt, för vi åker ju i egen konvoj. Jajamän. Och vi får med dig hela vägen här. Ända du öppnar broar, du öppnar slussar och du, jag vet inte vad, allting. Ja. Du drar in oss på ett gott café. Jajamän. Rullar vi vidare mot nya mål här. Svensk sommar. Alltså det här händer ju inte. Alltså det haglar ju till och med. Slussar. Jag är ju inte jättesugen på den här dagen, om jag ska vänta eller. Inte jag heller. Det ska regna hela dagen och det kommer vara 10 grader. Anna, du vet att vi har en fluga här i kabinen. Mm. Jag är så trött på det här. Alltså en liten jävla fluga. Flera kilometer till en affär. Det är 8 på morgonen här. Och öppna klockan 9. Det här händer ju inte. Så här får det inte vara. Kaffe, smörgås. Ah. Har vi äntligen kommit till Vreta Klosterbryggeri heter det? Jajamensan, det stämmer. Ja.
Som ligger här i Berg, heter orten. Ja, eller Ljungsbro, de går flyt ihop orterna, men ja. Ljungsbro heter orten. Ja. Mm. Men socknen är Vreta Kloster socken, ja. Vi finner oss i. Ja. Jag har hört väldigt mycket gott om dig, så att kul. Besök här, ja, när vi ändå är ute på Göta kanal, det är ju självklart. Ja, jättekul att ha det här också. För att bryta tristessen, vi är så trötta nu, det har regnat, det har haglat, det har blåst. Alltså, du vet när vi lämnar båten nu, bara för 10 minuter sedan, det blåste full storm i den lilla dammen. Det var det? Ja. Hur mycket som helst. Och då överdriver jag inte. Nej. Så att komma in till bryggeri, det är precis vad vi behöver verkligen så. Jajamensan. Men berätta Kloster. Ja, men alltså, om man ska berätta lite kort, att bryggeriet är ganska ungt. Vi fyller 5 år i oktober. Det började med att jag var hembryggare i 1,5 år. Om en slump började brygga öl hemma. Och sen ville jag sälja ölen och bli av med den, så att säga. Ja, precis. Och då blev det bryggeri. Efter ungefär knappa året så insåg jag att garaget räckte inte. Jag bryggde då på det här lilla bryggverket som står här borta på 200 liter som vi har kvar för att brygga lite små roliga saker på. Det här lilla hade jag alltså då i garaget. Ja. Och då hade jag såna här små jästankar som stod där. Ja. Men jag insåg att det är för litet när jag släppte mina första på Systembolaget. Så då hittade jag den här lokalen som vi är just nu. Då var det en vägg där. Och det var inte alls, såg inte alls ut så här då. Nej. Utan då köpte jag ett större bryggverk och de här tankarna som stod mot den väggen. Och sen räckte inte det och då fick hyresvärden bygga ut det här huset. Så han byggde ut åt det hållet. Och sen från 1 januari förra året fick jag tillgång till den lokalen som ni kom in i då. Som är lager och pubverksamhet. Jag får säga, det är en väldigt fin logotyp. Där. Ja, exakt. Och den väcker ju lite, den får ju tankarna till gamla klosteröl i Belgien eller vad exakt. Det kan vara. Och det är ju det att jag älskar ju Belgien och reser mycket i Belgien. Och min gode vän Daniel jobbade i många år till Jonas Sjöstedt när han satt i parlamentet. Ja, och nu sitter han ju återigen i parlamentet efter gårdagens val. Men så jag var ofta nere för 20-tal år sedan i Belgien och reser runt som min vän och upptäckte Belgien och inte minst som Öland. Då. Så det är det jag började brygga när jag var hembryggare och sen blev det som bryggeri. Och idag finns det ju över 400 bryggerier och jag är ju det enda i princip, säger jag. Men det enda som är lite större än jätteliten som bara gör öl i belgisk stil. Och det är ju en ganska nischad sak, men då passar det ju väldigt bra att jag tog namnet från den socken vi befinner oss i, som heter Vreta Kloster socken. Som i sin tur uppkallat efter, som klostret är borta, 800 meter bort. Det som är kvar av det som är Sveriges äldsta kloster, inrättat i Herrens år 1101 av kung Ingrid den äldre och hans fru Helena. Och då tänker jag, så jag tar ju inte namnet från klostret, utan från socknen, som vi finns i den socken. Men det är i sin tur kopplar jag an till klostret. Så. Där bryggde ju nunnorna öl och där drack nunnorna öl och där skänkte nunnorna öl till de fattiga. Jag pratade med Edvard Blom och han höjde er verkligen till skyarna och han bjöd mig även vid ett tillfälle på öl härifrån. Ja. Och han sa att det var det bästa belgiska klosteröret utanför de belgiska klostren, säger han. Ja, nej, men det är jättekul och det är kul att han gillar våra produkter, en sån mat- och gastronomiprofil. Man kan visa så här, är det ju i alla fall malt från Viking Malt i det här fallet, som är då kornet odlat runt om i Europa, men det mältas i Sverige. Mm. Och sen köper vi specialmalt direkt från Belgien då, så vi får den riktiga belgofeeling där. Sen hade vi konstutställning här för ett par år sedan, när jag bara var i den förra lilla mindre lokalen här borta, så hade vi både Michaela och Louise Hävre som har gjort lite konst som jag har på etiketter också. Utställning och då hade Michaela lånat tavlor, bland annat den där som hon sålde då till någon, men jag köpte rättigheten att reproducera den för jag tyckte den är så cool. Och så vi har den på en av våra öl, den heter Pestdoktorns belgiska dubbellipa och då brukar jag skämtsamt säga att mannen bakom masken är vår nutida pestdoktor i Sverige. Han bor ju bara 1 kilometer bort här, Anders Tegnell. Jaha, jag ser det. Så skämtsamt säger jag. Naturligtvis har jag inte frågat honom om han befinner sig bakom masken. Nej. Men eftersom vi har testdoktorn under pandemin här i närheten. Han var trevligt efter en gedigen ölprovning här och gått igenom ett antal öl. Ja. Så kan jag säga att jag är helt överväldigad. Dels bara denna lilla nörderi kring belgiska öl. Yeah. Och sen i ditt fantastiska varumärke också. Den här nunnan som går igenom allting. Den här klostertraditionen som är röd tråd i hela verksamheten. Och ölen tycker jag också har smakprofilen. Hoppar över till varandra. Så det är ju verkligen de här belgiska ölstilar. Utan att jag är en ölkännare, sådär, men... Jättekul att ha er här, jättekul. Och så tänkte jag överräcka en liten bok så ni får läsa lite mer då. Vi
komma in i nördträsket då. Ja, precis. Om klosteröl och om klosterns roll i ölets historia. Och, ja, trevligt. Den ska jag läsa här, kan jag visa. För det är både stormar och regnar ute här nu. Så att krypa in och läsa om klosteröl här, det ska jag verkligen göra. Tack så mycket. Tack för att vi fick komma hit. Ja. Det här trodde jag aldrig att jag skulle få med om. Det är 11 grader kanske. Det har regnat hela natten. Jag äter en torr hönnekaka. Smöret har väldigt svårt med kyla här, sån kyla. Smöret är halvdåligt. Ljummen pucko och mannen har ätit upp min specialost. Men jag är lika glad ändå. Det ska bli en fantastisk dag. Vi ska upp till Borensberg nu. Förbi det här vackra Göta hotell som jag alltid har drömt om att få se. Berätta nu, Borensberg ska vi till. Alltså vi ska på, det är en hård resa idag kan jag tala om för dig. Vi kommer att resande fot mellan 9 och 5 idag. Nu ska vi åka till Borensberg och så ska vi gå på någonting som heter Camarada italienska delikatesser. Ja, den har jag hört mycket om. För om det är så att det inte regnar ikväll, då kommer jag bjuda dig på en italiensk romantisk middag. Ja, det sa du igår med. Jo, men det ösregnar ju. Nej. Jo, men det kommer regn. Jag har handlat så mycket goda delikatesser till pizzan ikväll på steken. Vi har en sån här färdig pizzabotten eller pinsa eller vad vi kallar det. Och den ska vi fylla på med en massa goda italienska delikatesser. Så. Och en flaska Chianti tror jag. Och vart går man då inte om till Camarda i Borensberg naturligtvis. Det är ju faktiskt första dagen som vi föräras av och har riktigt gott väder på kvällen. Och då har vi köpt ett sånt här färdigt bröd. Aldrig provat innan. Och här tänker jag att vi... Di Marco. Man ser ju att det är lite torrt. Ja, precis. Det är tråkigt alltså. Ja, det är ju tråkigt. Men vi hade ett annat pizzabröd också. Ja, ska jag ta upp det istället? Ja, jag tror det. Det där ser inget kul ut alltså. Pizza Di Marco, jag ja, säger bara det. Bort. Ska ni leverera sånt här till kaptenen, då får det bli färska, fina saker. Kan jag komma med så här, gå ut om 3 dagar. Då ska vi se, då har vi här stenugnsbakad pizzabotten. Vad tror du om den? Ja, men den ser ju fräsch ut. Steker på denna istället. Så, och till detta sen så har vi en fontana, en pizzasås av grekiska tomater. Det är ju lite intressant, en pizzasås av grekiska tomater. Smaka på den, kommer där kvinna. Köpte en fin porchetta. Titta här nu, älskling. Titta. Den är bra. Se, nu är den riktigt bra där va? Drar vi på lite sånt. Sen tar jag en parmigiano reggiano. Här kommer sestjärnet med fram. Storsälja. Ja. Och här köpte vi också en buffalo mozzarella. Ja, det är härligt. Första gången vi provar så är det färdig pizzabotten här, men jag tror att det kan vara ett riktigt bra alternativ.
Och grejen är att vi har ju med halva köket. Du har med halva köket? Jag är med halva köket. Men så har vi kommit på det att det här med båtlivet så behöver man inte ha med sig så mycket, utan man klarar sig med lite få grejer. Och då funkar ju naturligtvis spackelspaden alldeles utmärkt. Ser du det? Nu har vi din sida här, så får du en obehandlad parma där, va? Mm. Jag vill ha en liten bit pancetta och jag vill ha den här, ser du? Mm. Så. Bra botten du. Mm. Helt okej bröd. Skulle haft också lite mer sälta, lite mer smaker, men det var okej. Fontanas pizzabottnar. Mm. Jättebra ute så här på sommar. Mm. Så länge det inte regnar. Mm. Riktigt bra. Man kan ju känna att det är halvfabrikat pizzabröd, det känner man. Men det är ju helt okej. Absolut. För att stå så här. Det här är säkert ett lifehack som många av ni stekerslavers redan har kommit på. Men det här pizzabrödet, man går in i en delikatessbutik, man köper lite gott. Mm. Någon lite mozzarella-bit, lite färdig tomatsås. Mm. Och lägg på det man vill. Mm. Så har man en perfekt måltid på kvällen. Istället för att betala massa överpriser på mediokra restauranger. Ja, jag kommer inte ihåg vad det här pizzabrödet eller det här pizzabrödet kostar. Nej, men det kostar 15 spänn styck eller någonting. Ja. Eller alltså per, det var ju två stycken i denna då. Så att kostar 30 spänn som förpackning eller någonting. Och så på med lite delikatesser så. Då är ju lätt en sån här pizza för 60 spänn. Mycket bättre än så här kan det inte bli, tycker jag. Det här är så romantiskt. Ja. Och det här, efter de här kanalturerna, de här slussningarna vi gjort nu flera dagar i sträck. Ja, som träningsverk va? Ja, ja, du har ju verkligen kämpat där uppe. Mm. Så det här är faktiskt riktigt, riktigt smarrigt. Och idag har Göta kanal verkligen levererat. Mm. Och vår riktiga goa båt också, en Finnmaster T8 från Jensen och Englund i Kungsbacka. Det är ett riktigt bra båt. Mm. Man kan tycka att det är lite för mycket muskler i den, och visst kanske man behöver inte 300 hästkrafter i kanalen. Det passar, nej det behövs ju inte. Nej, men det är okej. Du får ju köra lite på Vättern imorgon. Ja. På Vättern, då kommer det att bli åka av alltså. Ja. Men innan det ska vi till Motala. Så nu ska vi äta upp det här, vi ska dricka upp vinet och sen ska vi gå till Kojs faktiskt. För redan klockan 06.30 imorgon så kommer vi att gå mot nästa sluss innan Motala. Mm. Och sen ska vi möta regnet i Motala igen. Mm. Och då så småningom ska vi spela in ett midsommaravsnitt. Yes. Men fram tills dess så har det nu riktigt gott och så går vi och knyter oss och så ses vi i morgon bitti. Nu har vi åkt från Bårens berg genom hela sjön Båren till Motala nästan, eller förorterna till Motala. Så vi ska väl upp ett antal meter och sen in till Motala hamn där vi ska ligga för resten av dagen och natten då. Göta kanalbolaget till Motala. Ska vi gå in och knacka på, jag tycker det? Ja, absolut. Ja, det gör vi det. Tjena!
Skepp ahoj alla Steakhouse lovers. Nu har vi kommit in i Motala här och hamnat på kanalkontoret för hela Göta kanalbolagen och träffa Roger här som är vd för detta. Och någonting som jag funderat över när jag suttit där i kabyssen och vi har slussat och allting, det är ju just det finurliga med hur de har konstruerat kanalen. Och bakom oss så vet jag att vi har Baltzar von Platen. Vad är egentligen historien om honom och vad är det som drev honom att göra den här kanalen, att gräva upp den? Mm. Alltså Baltzar von Platen var ju egentligen två strategier med bygget. Ena var den krigsstrategiska planen att försvara Sverige och kunna ta kronan och kassan, guldet, att ta in det i landet, för man ändrar krigsstrategi och man försvarar sig precis där och låsa in sig. Så MEM, den har varit, den slussens längd är några decimeter kortare än de ryska krigsfartygen på den tiden var, så att de inte kunde följa med in efter och jaga honom. Ja. Den andra egentligen är ta gods in i landet eller på andra sidan kusten, för Sverige hade ju varit i krig med danskarna och danskarna tog ju tull. Och det tyckte inte Baltzar om när man skulle åka fartyg runt Sverige. Så det var också ett starkt argument för alla handelshus i Sverige att kunna transportera godset in i Sverige och genom Sverige och ut på den andra sidan. Mm. Så det är egentligen de två stora argumenten som man hade upp hos kung. Men sen då när väl kanalen var byggd, då var väl Sverige så väl ut nästan som det gör nu. Så då hade det hotet var jagat där i varje fall. Ja, men så var det ju. Man brukar ju kalla att bygget med Göta kanal är ju egentligen det moderna Sverige. Vi krigade inte sedan dess. Vi byggde upp vår ingenjörskunskap. Vi var ganska långt efter Europa. Men tack vare kanalbygget så förde man in kompetensen i Sverige. Baltzar von Platen stal ritningar och recept från skottarna och tog med hit så vi kunde göra. Han startade också Motala verkstad för att bygga ingenjörskunskap och utveckla bygget av Göta kanal. Så liksom ingenjörsvaggan ligger här i Göta kanal också. Så det var många parametrar i bygget faktiskt. Ja, och sommarsäsongen ligger framför er nu med många båtar som kommer. Hur många är det som kommer att gå igenom kanalen här under säsong? Ja, vi hoppas på en bit över 2000 båtar. Sen på land är ju egentligen den stora volymen och vi har ju nästan 4 miljoner besökare som kommer till. 4 miljoner? Ja, så vi är en stora destination som hubb och det är ju det som skapar också myllret längs Göta kanal för att titta på båtar och slussningar, men också för våra entreprenörer längs Göta kanal att kunna hålla öppet att det är människor där. Så det är liksom en samexistens som är jättebra. Och det är ju fantastiskt fin miljö alltihop är det också. Absolut, det är en fin miljö och väldigt välordnat också. Det kan ju vi skriva under, både jag och Anna, att det är väldigt välordnat med all gästservice och så när man åker med båten här att man kan besöka toaletter, man kan tvätta och diska och allt. Denna servicen som är på topp verkligen runt kanalen där. Mm. Även fast vi inte åker i riktig högsäsong nu så är allting igång, allt fungerar väldigt bra. Ja. Så att, och det kan jag tycka också är generöst, man får ju då stanna till 5 nätter i varje gästhamn innan man åker vidare. Mm. Så det innebär egentligen, nu är inte det öppet så länge, men man skulle kunna åka i 3 månader i stort sett. Och, absolut, ja men så är det. Ja. Så är det. Tack så mycket och skepp ahoj och vi slussar oss vidare helt enkelt och ska gå ut på Motalas gator, för nu går det ett cykellopp här genom staden. Så vi ska i land och titta vidare på det. Så Anna-Panna, ja. Då har vi kommit halvvägs på vår resa och kommer nu att lämna Motala. Ja. Och vi ska åka neråt mot Vadstena kloster.
Hoppas du inte fastnar där i klostermiljön som man vet inte. Sköter du det ju bra så då hänger jag ju med. Annars så stannar jag där, vet du. Nej, men Vadstena har man hört så mycket om. Det ska bli fantastiskt kul att få upptäcka Vadstena. Det ska vara magiskt vackert. Absolut. Ja. Och sen efter Vadstena så bär det tvärs över Vättern till Karlsborg. Skulle du varit och krigat? Ja. Det är ju mäktigt. Anna, det här är inte så här, det händer ju inte. Vi kommer till Karlsborg och vad händer det första man gör när man kommer till Karlsborg? Så kommer det en flaska champagne. Jajamän. Skojar du? Som tack för all underhållning. Nej. Jo, absolut. Vad heter ni? Jag heter Robin. Robin? Angelica. Ja. Ja, vi kollar varje vecka. Gör det? Ja, absolut. Ja. Är det något att ha? Absolut. Ja. Men vad gör ni nu då? Det är väl premiär snart, är det inte det? Veckans avsnitt. Ja, precis. Klockan 4. Ja. Jag kan inte stå här nere och släpa. Nej, precis. Så då åker vi snabbt hem och kikar. Ja. Har ni kollat länge så? Ja, det var nog... Det var inte många avsnitt innan jag upptäckte det. Ja. Ja. Så fick jag Angelica med på tåget här. Ja. Fantastiskt. Ja. Helt fantastiskt. Ja. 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 Vi tycker att den är väldigt god, den i alla fall. Ja, det är jättefin den där. Första flaskan vi delade när vi... Se här. Ja, det är där. Det är där. Det är där, ja. Eller hur? Det är på riktigt. Det här är säger. På riktigt. Ja. Vill ni ha något att dricka? Ja, det vill ni ha. Ja. Vill du hoppa in? Ja, gärna. Ja. Är det någon som kör då? Ja, det är jag som kör. Ja, det är du som kör. Nej, nej. Det är på riktigt. Ja, det är på riktigt. Ja. Eller hur? Kanalscenen i Karlsborg här nu. Alltså jag har ju alltid drömt om att få stå på scen och bli så här skådespelerska och så. Men det är så här långt jag kommer i livet och jag är helt fin med det. Alltså fantastiskt. Jag har en åskådare och det är helt okej. Men nu har vi färdats över Vättern. Det var för mig en väldigt jobbig upplevelse. Det var väldigt höga vågor, det blåste, jag kände mig så ensam. Och kaptenen han var så här, han stängde av motorn och bara, ja men inte det här nice. Jag bara, nej det är inte dugg nice, nu åker vi vidare. Men nu är vi framme, magiskt ställe som vi är på, Karlsborg. Anna, Karlsborg. Ja, skitsamma, vi fattar vad man menar, Karlsborg. Ja. Och vi ska nu checka in på Hotell Rödösund som Göta kanal har rekommenderat. Så att vi får se vad vi tycker om Hotell Rödösund, men det är säkert fantastiskt. Ja, alla deras samarbetspartner har ju levererat hiten till sig i varje fall. 10 av 10. Ja. Vad händer nu då? Vi sitter på thai-restaurang. Alltså jag lurar ju iväg dig till en thai-restaurang och det är ju knepet med dig. Man kan ju liksom inte lansera saker innan då, för då hinner du bara säga så här, nej det vill jag inte, det är inget bra. Men om man gör bara så här, man säger så här att nu ska jag bjuda dig på restaurang ikväll. Just follow me. Och då så sitter du här så jag är jättenöjd sen. Men jag gömmer dem lite grann bakom stolpen, då syns de inte i kameran, va? Lite skrynklig skjorta sådär, men det... lite. Men det kanske... Jag tror att det var kavaj. Ja, eller hur? Alltså, vad hade vi gjort om det hade varit... Alltså, vi har så mycket att lära på den här resan. Vi har så mycket att lära. Det är så kast. Här håller på att koka potatis om du undrar. Titta, här har Anna, min kära, stått och skrubbat dem här med sina små flinka fingrar. Mm. Vad tycker du om Karlsborg så här långt? Karlsborg, älskling. Ja,
här spelar roll. Ja, men... Vem har rätt? Tror du? Jo, men du kan inte säga är Karlsborg. Är du helt säker på att det... Varför det? Varför kan jag inte göra det? Nej, men det är ungefär som... Vi ska åka till Skötorp där också. Du säger ju inte Skötorp. Du säger Skötorp. Varför inte? Sitter slipsen bra nu? Ja, den sitter jättefint. Ja. Ja, du är så stort. Nej, men det är uttal här. Det är ju så här lokala uttal. Här är vi nu i Karlsborg idag. Och om jag har förstått hela rätt så är detta Sveriges reservhuvudstad. I händelse av krig och sånt där tjafs då. Nu är det broöppning här borta också. Mm. Och det vi har gjort ända fram tills nu och som vi kommer att fortsätta med även imorgon då, det är ju att slussa uppåt. Så vi har en eller två slussar kvar. Sen är vi uppe i en sjö. Jag kommer inte ihåg vad den heter. Det är så mycket namn överallt där. Men när vi kommer upp till den sjön, då är vi på Göta kanals absolut högsta topp. Jag tror att det är 91 meter eller någonting. Sen ska vi bara slussa neråt ända till Skötorp. Till Skötorp menar jag? Ja, till Skötorp. Från Karlsborg. Från Karlsborg till Skötorp. Oj, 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 vad nära de går där. Oj, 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 oj. Jäklar. Men jag kan ju tycka att det här livet är jäkligt gott. Alltså nu har vi bott på hotell här i Karlsborg. Över natten på hotell Rödösund. Och det är ju jäkligt gott. Alltså vi trivs jättebra i båten. Men att checka in på ett hotell och fluffiga täcken och en riktig decent hotellfrukost dagen efter. Alltså det är ju... Ja, det är lyx på riktigt. Ja, det är lyx är det på riktigt. Mm. Speciellt nu när det har varit så här lite halvtaskigt väder, då finns ju de här räddningsplankorna längs kanalen att man kan checka in på boenden längs resan. Mm. Och inte så där farligt dyrt heller, utan väldigt prisvärt och framförallt väldigt personligt och gott också. Mm. Det är ju inga stora Radisson eller Hilton hotell eller någonting. Utan små, trevliga, goa hotell och boende som drivs av eldsjälar längs hela kanalen. Så att, är det halvtaskigt väder så här, kryp in och skäm bort er en liten smula. Fader Rödskägg från Vreta Klosterbryggeri. Champagne från Robin och Angelica, två stekhällslaver som mötte oss vid kajen här i Karlsborg igår. Tack Robin och Angelica, ni äger. Den ska vi dricka till våra abborrar här. Och så har vi abborrar från Janne och Pia i Motala. De stod också och tog emot oss i hamnen i Motala med en påse med riktigt fina vätten abborrfiléer. Så att nu kör vi. Så oj, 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 vad det kokar. Ser du? Ja, men det här är bra, vet du. Nej, men skepp ohoj då, alla stekhällslover. Så varmt välkomna till ännu ett gott avsnitt med mig, Kattemat, och kamerakvinnan bakom tekniken. Och varmt välkomna också till gästhamnen i Karlsborg. Som ni ser så är vi ganska själva här nere i hamnen. Turistsäsongen har precis dragit igång här. Och de öppnade faktiskt Göta kanal igår för säsongen så att säga. Så nu är det uppe dagligen mellan 9 till 18. Under den tiden så är slussarna öppna och man kan åka hur som helst. Vi passar väl verkligen på här nu mellan regnskurarna, för att jag känner att vi har fått vår beskärda del av regnarna. Nej, men jag tror så här, jag har alltid en sån här filosofi i livet att jag tror på det här med att liksom man har en viss mån av lite olycka och så har man en viss mån av lycka. Och jag tänker lite så när det gäller väder också. Jag tror att nu känner jag, nu har vi fått vår beskärda del. Nu har vi tagit regn här, av de här 6 dagarna så har det ju varit 4 regniga dagar. Så nu tänker jag så här, men det är bra. That's it. Så nu är det sol som gäller. Men i dagens avsnitt så ska jag laga till en riktig klassiker. Jag ska steka på en vätternabborre. Och jag kommer bara göra det väldigt enkelt. Jag kommer att vända den i skorpmjöl eller skorpsmulor. Och sen steka den i smör och servera detta tillsammans med en liten crème fraîche-sås med salt och peppar och hackad dilli och pressa i lite citron. Och naturligtvis en färsk potatis, för det är ju verkligen säsong för färsk potatis. Vi har en Fader Rödskägg från Vreta Kloster Bryggeri. Vi har en flaska champagne som vi har fått
av ett par stekhällslovers här igår. Tack så mycket Robin och Angelica. Och vad passar inte bättre än champagne till en Vätternabborre. Och sen sist men inte minst så har ju vi en liten snaps. Det är ju sommar och det är på bryggan och sådär. Och självklart så har vi ställt båten för natten. Och vad passar då inte bättre än att ta en liten akvavit från Dala destilleri. Jag har haft med dem för något år sedan. Och det är ett litet gott destilleri uppe i Dalarna som destillerar sprit på sin egen potatis. Så det är alltså en ekologiskt odlad potatis som de då destillerar sprit på med framgång och gör både vodka och gin. Och nu så har det även då kommit en Dala Akvavit. Och detta är faktiskt batch nummer 1, flaska nummer 178. Så det här är verkligen småskaligt och gott. Och den till abborren tillsammans med en kall, god, en fader rödskägg IPA. Jag tror inte det kan bli bättre än så. Så, älskling. Skål! Skål! Välkommen till Karlsborg. Ja, fantastiskt. Den är så bra. Lägga på kinden sen igår. Ja. Små, snälla, fina bubblor också, känner du den? Exakt. Ja. Den är inte alls... Inte så ettrig och... Nej, exakt. Och, så fin. Ja, då ska vi se. Vi har fått då en riktigt fin Vätternabborre som är yrkesfiskad. Så det är en av få yrkesfiskare som finns kvar på Vättern. Sen så köper Janne de här. Han tar hem dem och så byxar han dem. Alltså han skär upp dem precis i mitten där. Snittar upp dem och får bort benen. Ja, tack snälla. Ja, underbart, underbart. Jo, då har vi våra små fina abborrfiléer. Och jag frågade Janne, hur lagar du din abborre på bästa sätt? Och han säger bara så här, vänd den i skorpsmulor och stek den i mycket smör. Och servera med lite kokt potatis. Och det gör jag naturligtvis. Tänkte jag ska blanda till den här väldigt enkla såsen. Tar en burk med crème fraîche. Tar vi lite salt i den. Peppar. Och rejält med dill vill vi ha i den. Det där, jag är en generös bit. I med det. Vet, jag tycker om smör. Eller jag ska inte säga att jag tycker om smör, jag älskar smör. Stekhällstång, det är stekhällens bästa vän. Här så stänger jag absolut av. Nej, det här är på riktigt. Det har vi nästa gång vi åker i Göta kanalerna. Eller hur? Det var kul. I världsklass. Och titta här. Oj, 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 oj. Stänger av stekhällen. Verkligen. Och dags för uppläggning.
Det ska jag lägga upp på tallriken och sen så ska jag lägga upp för att vi får lite gäster lite senare. Och vad passar då inte bättre än att ha lite abborre och bjuda på? Och sen får du rödskägg, en öl i belgisk stil. Och sen den här akvaviten, jag är riktigt nyfiken på den, en dollakvavit. Abborre och en liten sån, vilken härlig färg alltså. Riktigt trevlig. Smörstekt abborre på som jag har längtat. Det här. Det här är ju verkligen de rena enkla smakerna, vet du. På riktigt. Alltså det här är det godaste jag vet. Det är godaste jag vet. Och den här gräddbits eller den här kanske också. Alltså det var så jag visste det. Man känner så här, Anna, att här står vi och ibland så känns det bara så onödigt att bara stå och berätta. Liksom, ja, det smakar ditten, det smakar datten eller någonting. Alla vet, smörstekt abborre med salt, peppar, färsk potatis och lite gräddfilsås. Alltså, egentligen behöver det inte förklaras, utan det är så fruktansvärt gott bara. Så det är bara, ja, det händer ju inte. Nej, oh, det är överstörigt. Det här är det godaste jag vet, det är på riktigt. Nu ska jag prova. Med akvavit från Dala destilleri, gjort på potatis, är den bränd på? Ekologisk potatis. Liten odlare som odlar potatis. Och så funderar de så här, vad kan vi göra för någonting mera av vår potatis? Då tog de sämsta potatisarna, fast det är ändå bra potatis, men det som kanske man inte vill ha i butiken. Då bränner vi sprit på det. Så detta är 100% bränt på potatis som råvara. Ja, eller hur? Ja, men och, absolut. Skål. Oj. Oj. Det var drag i den. Ja. Det var mild och god först. Ja. Men sen. Nej, det var riktigt, riktigt fin var det. Ja. Ölen. Det är på 4 stekhällar av 5. Ja. Jag gav förra veckan så var det 3,5 till den vita nunnan. Ja. Denna får 4, lite bättre var det. Ändå belgisk stil, jag vet det finns sådana som är helt fanatik på belgisk stil, de bara älskar det. Tycker man om belgisk stil så är det säkert en 5-poängare. Ja. Snapsen, 4,5. Ja. Den hamnade där, den skulle fått 5 om den inte fastnade riktigt här. Men väldigt goda, fina, goda smaker. Rena, enkla smaker där också. Med dill och nypon och sånt. Så riktigt bra. Men då tar jag på mig champagne då. Och det här är 4,5 för mig. För mig så var den en 5. Okej. Ja. Alltså Bollinge är en 5 för mig. Det här är 4,5. För det är historien bakom. Det är, vi står här på bryggan. Och ja, så. Ja, men då är det ju 5. Ja. Men så tänkte inte jag när jag precis sätter. Nej, men jag tänkte så. Ja. Så med allt detta sagt. Stekelslövers, vi kommer att fortsätta vår resa, för redan imorgon så lämnar vi Karlsborg och kommer att åka vidare till Göta kanals högsta punkt som är drygt 91 meter över havet. Och sen så kommer vi att landa i Tåtorp och så vidare sen. Kommer våran son? Ja, kommer våran son och flickvän att hälsa på. Och det är fantastiskt. Så att nu vill man verkligen inte ska ta slut nu när man kommit in i det. Man börjar verkligen känna sig van och vid både livet och sen hantera båten och allting där. Och framförallt
hur lätt det är att ta med stekhällen ombord också. Den här lilla stekhällen. Vi har med den ombord, vi har lagt den här bak. Vi tar fram den, vi ställer upp den på brygga. Och vi kan ha en riktigt god värmekälla och laga mat för bara oss två. Det är så smidigt. Det här är ju egentligen mat för fyra personer lätt. Bra, stekhällslabbis. Vi fortsätter vår resa så vi ses imorgon bitti. Och då åker vi vidare mot Tåtorp. Det är vi då. Ciao.